bättre laget har vi sett hittills, men det är annorlunda att spela mot ett Finland som blir lite underdog. Däremot så tycker jag under säsongen de har mött de här lite sämre nationerna och vunnit. Så att de har också erfarenheten av att driva kamperna framåt. Så att, det är en intressant match utan tvekan. Huvuddomare i den här matchen, det är Jensen från USA tillsammans med Svobodova från Tjeckien. Linjedomare är Wang från Kina och Witkowska från Polen. Har Ulf Hall där också i mitten. Ulf Hall som har kontakt med framförallt två stycken personer uppe på läktarplats. Det är Johan Ryman som är målvaktstränare och videocoachen Erik Lade. De två sistnämnda som konfererar med de andra efter varje periodpaus och går igenom saker och detaljer som de har uppfattat på läktarplats. Återigen mycket folk på plats här i Östersund när det kommer ett skott ifrån Ljungåker. Där borta är Lejonhjelm. Ljungåker. För de äldsta spelarna här i junior-VM på damsidan är alltså födda 05 och 06. Och det finns som sagt var en rad 07-er med också. Sverige har inga 07-er med. Det har däremot Finland. Palin. Palin. Tallinen. En spelare som kommer att ha en hel del istid i det finländska laget med tröja nummer 8. Hon har också spelat cirka 25 minuter per match hittills. Felicia Frank, alltså Brynäs målvakten, fostrade IFK Falköping 9 matcher i SDHL den här säsongen. Över 92 i räddningsprocent. Och det här är ju en spelare som är också väldigt, väldigt bra med klubban. Ja, hon har ju förflutet som utespelare också tills ganska nyligen. Så att både bra speluppfattning, men också som du pratade om, friskåkning, klubbteknik, det mesta faktiskt. Jag tror till och med att hon spelade förra säsongen någon gång som utespelare. Markström. Det är nyttigt. Ja, verkligen. Ja. Verkligen. I denna unga ålder. Fin finländsk start här. Kanerva. Felicia Frank, enkelskott för den riktiga målvakten. Astrid Lindeberg. Markström som lägger ner djup samtidigt som Sverige byter. Lagkaptenen Stella Lindell. Kanerva. Olving. Där borta finns Stina Andersson. Har också med sig nummer 14 där, Utbult. Frölunda-spelare. Korhonen. Stoppas effektivt där utav Lindell. Utbult. Hårt jobb ifrån Marien. Sverige med korta byten här inledningsvis. Ljungåker. Som är den i laget som kanske är kyligast med pucken, lugnast med pucken. Uppspelet är till Bergby Hallbäck. Och för er som inte har följt våra sändningar här i junior-VM så är det ju Mira Ljungåker nummer 3, den spelaren också som spelar i Damkronorna. Enda spelare som också spelar i A-landslaget. Ja, väldigt viktig för det här laget med sin erfarenhet också som du pratar om, kylan. Hellman. Berg. Som är dotter till Aki Petri Berg. Som gick i draften som nummer 3 för många, många år sedan. Spelade i Los Angeles Kings, Toronto och Timrå också. Sverige med lite högre press här. Lejonhjelm till Mira Hallin. Ja, Sverige är de spelarna som ska vara lite mer kreativa. Ja, jag gillar deras press här. Jag tycker den här kedjan ska göra det, för de har skillsen att ta tillbaka pucken, de har orken.